här igen. Nu ska vi spela. Nu ska vi, ja, vi går in på Angry Birds Go. Okej, vi ska gå på Angry Birds Go. Nej, jag menar Angry Birds, eftersom det får inte plats. Och skriva Go då. Så här ser jag ut. Det är mycket bättre. Okej. Okay. Jag fick det. Jag fick det. Ingenting, okej. Okay. Helt här. Jag fick ingenting. Tack. Okej. Okay. Nu ska vi köra. Nu ska vi få... Det här. Det är mycket bättre. Det är blueprint nu. Men CC är mycket mindre nu. Men i alla fall, vi kör. Okej, nu börjar vi. Nej. Nu kör vi. Jag är inte beredd än. Så. Kör vi. Jag har inte tillräckligt mycket mer energi. Första plats, yay! Ja, men det där är ju lätt som helst. Oj, hej! Vi kan ta en sån här och en sån här. Toolbox. Vi kan uppdatera mycket lättare och sen får vi mycket mer pengar också. Titta där. Capture, Woodwind, Beachbuggy. Ja, de här sakerna gör så man kan uppdatera. Och utan pengar går inte heller. Så man måste ha pengar och både de sakerna. Så ifall det är lila så behöver vi lila sådana där saker. Ifall det är guld, ja då behöver vi guld för det. Men är det silver, då behöver vi silver för det. Så, och så, ja det var allting idag. Hej då, vi ses nästa gång.